Jag hoppas ju att framtiden kan ge en, ja, dels bota den vore ju helt fantastiskt. Men fram till dess så vill jag ju ha en medicin så man kan må så bra som möjligt och kunna göra så mycket som möjligt. Jag heter Sandra, jag är 32 år och jag har haft min MS-diagnos i 1,5 år. Jag har levt ett ganska aktivt liv vilket jag nu har fått lägga tillbaka lite på. Och jag bestämde mig för att vara med i den här kampanjen just för att jag håller på att bearbeta min diagnos och tänkte att göra något positivt av det hela. Så Kiss Goodbye to MS ska hjälpa mig att se lite positivare på det hela. Och sen det jag hoppas som sagt för framtiden, det är att jag ska kunna leva ett lite aktivare liv och sen att kunna må så bra som möjligt.